En Irish som skott en liten färger som tävlar med Linda Bornoland för Södertälje Brukshunds klubb. Och efter lag nummer 16 ska vi alltså åter till ordningen med lag nummer 12 och 13. Om ni undrar vad det är för uggla vi har uppe på stolarna, så är det alltså överdomare Magnus till höger sett här inifrån sekretariatsättet och Daniel Chabo till vänster sett. Och Chabo han skickar ut det här Agility SM-et live och glädjer många genom att sända via webstream. ...176 stycken tittar för tillfället. En av dem är i mål. Vi hoppas att vi njuter av föreställningen lika mycket som den betydligt mer månghållade publiken här. Och då får man en applåd för att han har kört ett